China. Escolha. Sei que essa. Ah, ficou aí, olha lá.
jävlar. Fan. Nej. Alltså slagg. A lag match alltså. Men det var snyggt. En sekund, skål. Jävlar. Vad fan.
Ja, ett. 9 sekunder, 2 mål. Hell yeah. Ja, tänkte väl det. Det här är min klangrupp på MLG Game Battles. Kör. Boom! Krysset! Yeah! Skål vi för! Red, red wine! Jävla noob. Thank you.
No. Är lite tyst då bara för att jag är ensam med Kevin, så jag vill inte att han ska vakna nu. Det är nattning. Så han har sovit i 47 minuter nu. Spela med mig.
spela med mig då?
Det var snyggt det kunde varit. Vad snyggt det kunde varit. Men din jävla fjant. Fucking kill mig. Nej men du driver. Uff, snyggt. De är bra de här. Riktigt bra.
Men fucking kidding med det. Uff. Nej. Nej. Fucking skojar det. Fan. Gjort. Fuck.
strax tillbaka.